2016 i teatern. Vi har en ny lokal i år, lite mer ljuddämpning. Men det innebär inte vad mer jag ska säga. Vi kan väl ta och köra igång. Kassörerna är beredda. Det är en tunerbox med 2,4 GHz avisändare. Status okänd, den verkar vara new inbox. Flag and display, no software needed. 2,4 GHz audio MIDI wireless transmitter receiver with RF remote controller. Ja, vad får vi för den? En krona. 10 kronor. Och då börjar vi här sälja ett Logitech ljudsystem. Nu får vi nästa IT-bekymmer. Kameran är för kort. Anyway, vi har ett Logitech-system, TRX-certifierat. Någon form av kontrollenhet. Satellithögtalare ingår inte. Förstärkare ingår däremot, för det sitter eventuellt i den här. Ja, det gör det. Får vi för denna? En krona. En krona bjudet. Fem. Och nu ska vi se här. By popular request. Vi har ett sån här Onyx Silicon Graphics datakluster här. Som en person har uttryckt intresse av. Och då tar vi budgivning på det. Vad får vi för detta Silicon Graphics kluster? 50. 50 spänn. 100 kronor. 200. 200 spänn. 300 kronor. 500. 500 spänn. 700 kronor. 1000 spänn. 1200 kronor. 14. 14. 15. 16. 16. 17. 1700 kronor. Första, andra. 18. 18. 19. 2000. Första, andra. Ja, du får dem, 2000 spänn. Det får vi en applåd för. Tre muggar. Jag vet inte hur många mer snapsglas det är, men ni kan ju ta er en virra själva när ni kommer hem då. Vadå? Det är tre av varje. Tre blå muggar och tre snapsglas. Får vi för dem? En krona. Två. Fem kronor. Tio, flera håll. 20. Då går de för 20 kronor. Ni kan säkert ta kaffe till snapsglasen och glöggen i den stora där borta. Vi har en låda, diverse prylar. Lite bildosprylar som det står i ett svenskt, kan man säga, företag som tillverkar luftfarkoster. Diverse plastlådor, kablar och annat böter. Så, låda. Får en spänn? Två håll. Fem spänn. Det är helt komplett. Elektronik sitter i, men kapseln behöver lite kärlek. Och bara hög och grå. Jag vet inte, inte exakt. Den har fått en av vartnämnden med trafik också. Får du den? En krona. 10 spänn. Jag tror jag hörde fem där. 10. 10 kronor. 12. 20. Vi går till ner. 12. 20. 20 hörde du. 25. 30. 30 kronor. 35. 40. 40. 45. 50. 50. 50 spänn på 10. Vi började inför ett mediekamrat. 8 stycken. Vad får jag för detta? Vi har en Swiss Radar, GFS Electronics, Rothkreutz, ja den är en radardisplay med diverse knappar till den som förmodligen sitter. Det är lite logik i det tunga åbäcket som kan hantera VRM och bearings och annat. Vad får vi för denna schweiziska radar? Förmodligen gjort för att navigera på ren och Mosel och andra spännande floder. Någon som vill ha den? 10 spänn! Den är din! Då tar vi ytterligare en sån här floppdra. Hur många tum, Filip? 675 utrop. Inget jätterekord, men... Men ändå! Vi hoppas att ni har köpt många roliga prylar som kommer ge er stor
Tillfredsställer sig framtida liv. Caféet serverar pasta till dem som springer dit. Först till kvarn gäller. Baren öppet ytterligare en liten stund. Sen kommer vi skjutsa bort er. Kassören checkar ut er. Och i övrigt så ber jag mig packa ihop era prylar. Glöm inte någonting här inne, tack. Så hoppas vi på återseende nästa år. Och det är en ny utgång till oss. Eminenta aktioner.